3208 med ett 420 meter långt stängsel inhägnas två lika stora rektangulära hagar mot en mur. Deras sammanlagda area är i kvadratmeter med sen i som funktion av x. Okej. Okay. Så har vi A där då. I är lika med basen. Då har vi 420 minus 3x. Höjden är x. Multiplicerar vi in 420x. Sätter den 3x upp till 2. Det var i B. Ange funktionens definitionsmängd. Och det är x måste vara större än 0. Och 420 minus 3x måste vara större än 0 också. Och där har vi 3x båda led. Så har vi 420 är större än 3x. Dividerar med 3. Dividerar med 3. Så har vi 1. 440 är större än x. Det vill säga x är mindre än 140. Så vår definitionsmängd är x måste vara större än 0. Men mindre än 140. Okej. Okay. Det går inte att det ska vara lika med 140. Hoppas jag att det är 140. C har vi fråga. Vilket är det största värde som hagarnas sammanlagda area kan ha? Ja, det kan du väl använda i-prim den här gången också. I-prim är lika med 420 minus, så det här med 6x. Så 6x så det här är, nej. 420 minus 6x är lika med 0. Och där har vi 6x till båda. Så har vi 420 är lika med 6x. Dividerar med 6, dividerar med 6. Så har vi x är lika med 70 meter. Ska vi testa om den där är max? Så har vi x, y prim och y. Så har vi 70 där. 0 där. Ska vi prova y prim av 50? Så har vi 420 minus 6. Multiplicerar med 50. Då är det större än 0. Det plus där. I prim 80 till exempel. Så har vi 420 sätter vi 6. Så har vi 80. Det här är större än 420. Det är 480. Så det är mindre än 0 ska det vara. Inte större. Så har vi där nu då. Mindre än 0. Så det skulle se ut så här. Och här är det max. Så vad blir det max nu då? I av 70 är lika med 420 minus 3 multiplicerar med 70. Multiplicerar med 70. Vad blir det? 210. Och det är också 210. Multiplicerar med 70 är lika med. Jag gör det. 420 sätter det här med 3 multiplicerar med 70. Nej, det var inte det. 420 minus 3 multiplicerar med 70. Det var 210 multiplicerar med 70. 14700. Kvadratmeter då. Det där är min högsta. Om vi svarar, vilket är det största värde som hagarnas sammanlagda area kan ha? Ja, 14 000. Sjuhundra kvadratmeter. Nu ska vi titta på kontrollerande då. Då har vi där
420 minus 3x multiplicerar med x. Tror. Det syns inte. Zoom out. Gör vi det. Zoom out. Så att vi får. Jag tror vi får det redan. En till. Zoom out. Inte auto. Så nu är det. Så är vi gissel max. När x är lika med 70. Det är 14 700. Har vi konstaterat redan innan.